De kommer. De kommer snart. De kommer. Vad gjorde ni nu? Kom igen nu då, Nils. Lilla fegis. Alltså Nils kommer typ ta sönder hela kvarteret. Har han sprungit in? Nej. Alltså de körde runt kvarteret. Oj, noshörningar tack! Nils, gick det bra? Du får ta en till böter. Jag måste gå in och laga mat. Ja, varför? Det kan jag aldrig göra. Nej, fan eller? Ja, bara ett varv. Varför ska du laga mat för? Går du och lagar mat då? Det är så jävla viktigt. Hemmafru. Du visste inte, Nils. Det var något nytt om Nils Tideby. Nils hemmafru. Kom igen. Så jag nu lagar mat åt dig. Han var så jävla...